Hej, välkommen till One Euro Gaming med mig, Skägget. Jag ska provspela eller leka runt lite i den här Receiver. Ett spel som producerades på en tävling som hette 7 Days FPS Challenge, om jag inte missminner mig helt fel. Vad som gjordes var egentligen en liten koncept, ett litet test på hur man kan få vapen att agera mer troligt och riktigt än vad vapen gör i spel idag. Man kan, som man ser här, leka runt med vapnet i fråga lite mera. Man kan, tror man stoppar in kulorna sådär och så pluppar man i dem. Och det finns då en Glock, och där är ju någon sorts revolver av någon sort. Så finns det en automat-Glock. Och det som är intressant här är att man kan pilla mycket med vapnet. Man kan till exempel öppna upp och se vad för kulor man har i loppet och där uppe i vänster hörnet. Det har man i fickan. Och någonstans liksom plocka upp lite mer bulor, få lite flera. Och det är egentligen inget spel med motståndare eller något sånt, utan det är mer ett leta runt spel. Man kan spänna hanen här. Den är redan spänd tydligen. Jao. Det är ganska gruesome. Dör du så dör du. Det finns ingen sån här save. Allt är random placerat med vapen och allt. Här ser vi en form av, ska vi se, vapen. Oj, kastar den i backen. Plocka upp den. Är den? Ja visst. Jag är inte så jättehemma på kontrollerna, de är ganska rigorösa. Det finns en hel del knappar. Där såg det ut som att man gjorde, plockade upp lite extra bubbel i alla fall. Jag får, men man kunde på något sätt om man tar fram den här då. Pull back, hold R. Aim, release slide lock, T som är Tore. Det ser mer ut som en 911, 1911 menar jag. Pull back, V för safety, det är den här sådär sidan där. Så, nu var det jag var ute efter. Man kan, jag vet inte, förra kunde man liksom glida och titta in i loppet på något annat sätt. Jag vet inte riktigt, men den här var lite svårare att se in. Däremot kan du försöka, är det så där man laddade? Så var man laddade. Och då kunde man, ska vi se. Look, ja, nu använder den här. Oj, där tappade ut den. Där tappade ut den till. Så är man drar pickan. Men jag, i förra då kunde man faktiskt se på ett helt annat sätt pickadolens innanmäte. Ja, nu går vi vidare. Ska försöka hitta någon att skjuta med min 1911. Man kan inte titta runt hörn som man är van vid med Q och E. Ska försöka ta bort den där. Se vad det var för knapp att få bort hjälpen, men den brukar fladdra lite. Vi ska se här. Nu kommer en liten fiende. Får kolla lite högt och lågt. Det är ju då som sagt en... Oj, oj, där borta var något. Jag träffade fint. Hade tydligen bara ett skott kvar. Den är bra. Då tar vi och laddar upp nummer 2. Den kör man inte så där. Tjonk. Tur att jag träffade den då. Oh shit, shit. Oh, aj, aj. Oh, aj. Aj, aj, aj. Den fick man då. Hade inte så många bulor igen och samma. Nu får vi se vad jag har för pistolen här. Au, det där var väl taskigt. Ja. Nu har vi 1911 igen.
väljer magasin 1 här och kör in den. Var det inte där? Var det inte Z-knappen? Okej, vi hade redan en i. Antar att den är patronen, tänkte jag säga. Hylsan. Se om man kan komma upp och runt. Då tar vi den och kör in. Nej, men först måste du ta ut den. Tappade jag nu ut mag här bara för det. Den kan vi kasta i backen. Ja, jag tror jag kastade bort ett mag. Det var inte riktigt rätt. Det måste hamna med den då. Ja, ja. Ska vi vända oss runt här. Det stod ju där från. Hur få kulor har jag egentligen? Ja, men du kan få vara där. Få leta om jag tappade min andra. Vad är det där då? Här var bara en hylsa. Mitt andra mag. Där ligger det. Tjoho! Ska vi ta fram den. Så de har kastat allt på marken. Lika bra. Ja, man kan inte plocka upp allting. Ja, men den får adresseras som 2:an, som 3:an, som 4:an. Så tar vi 3:an och stoppar in. Tjonkelbonk. Och laddar in. Ja. Och i det här spelet så finns det liksom någon story med alla de där kassetter ska det finnas som man kan lyssna på. Tittar man på hans demo reel som man demar lite från spelet så pratar han om att man kan skjuta på olika ställen på fienden då så agerar de lite olika. Till exempel slår man ut sensorn så fungerar den fortfarande och åker runt helt utan känsla och närvaro men fortfarande aktiv. Ska vi se om vi hittar någonting. Man kan nämligen ha en ficklampa med också, men den har jag tydligen inte hittat än. Det som var stora dragplåster, tänkte jag säga, den stora grejen med spelet, det var just att man var väldigt intresserad av att få ett bra fungerande pistolflöde. Liksom man ska kunna lalla med pistolen en hel del. Och jag tycker det var snyggt gjort faktiskt. Man kan täpa runt och kolla. Ja, men där så mycket i magget har jag. Okej, okay, jag har skott i magget. Okej. Har jag gått i en cirkel nu? Jag tror det. Här kommer jag till att gå upp. Här låg det lite mera godis. Mera godis. Och om jag då tar den så ska jag kunna ladda kulor. Oj, nej, den vill jag ha. Det är lite så här skräckande mycket knappar bara. Tittar man här nu så finns det en hel del och det här har inte riktigt med dem att göra ändå. Jag för mig att jag har kulor som ligger i min inventory. Men frågan är hur jag laddade. Oj, där tog jag ut den i alla fall. Nu har jag ingen kula i. Jo, jag har en kula i loppet. Så trycker jag på den så flyger den ut. Det gäller bara att hitta min kula som låg i loppet. Det är som sagt lite snygg. Är man lite så här vapen. Nördig, fetischig, så tycker man sånt här är ganska kul att de har ordnat och trixat och fixat med. I'm on top of the world. Nej, den var det inte. Den var det. Den kör vi in. Nej, var det inte Z som är? Pullback, drop magazine, toggle safety.
Är det så att jag har något onödigt magi? Ja, det hade jag ju. Nej, den skulle jag inte ha. Jag vill ha den där. Och du får bli tvåan. Så tar jag det magget. Ah, du får bli trean. Tvåan inne i vapnet. Så. Så, nu är det laddat också. Här finns det ingen så här... Tryck in den här knappen så springer du, utan man får tab-trycka. Och där nere har vi en. Oj, tog jag vägen? Jag fick in en fullträff, men nu är det... Alla kulor som jag har då. Vad hamnade de, tror jag? Ja, nej, som sagt var, lite så här småroligt spel är det ju absolut. Se om jag... Det verkar vara samma värld och samma stil och sådär, så att det finns liksom inget att utforska eller människor att skjuta på och sådär, utan... Oj, här var en bugg. Nu fastnade jag. Nej, lite grann fastnade jag. Se om, kan man komma ut emellan här? Det är precis att man inte kan. Jaha, nej, det är väl egentligen inget så här storspel jag hade tänkt att recensera eller prata om eller testa och säga. Oj då, där kan jag tydligen hoppa till min lötes. Utan det var mest det här att man kan kolla runt i det. Jag tänkte se om man kunde få fram Picadol nummer Glock. Här fick jag till och med en ficklampa som är ganska generöst. Ska se vad som... Oj, oj, nu ramlade vi lite. Skjuta lite i följd. Eject. Det får bli fyran, tvåan, insert, chonk, ladda in. Ut med den, det får bli ettan, ta fram. Den kör in, in med den, ladda in. Så får vi försöka dö lite snabbt och se om vi kan få... Just det, vad jag sa om det där med springandet, är tvungen att springa med att trycka mycket på W. Springer man hela tiden med W så springer man. Så lite så arkadigt kul faktiskt. Ja, det hittar jag inte. Hej. Jag tänkte försöka bara dö lite snabbt här. Jag har sprungit i en cirkel. Hit hittar jag ganska bra. Och nu kommer jag dö. Se om jag får Glocken nu, annars så får det vara. För Glocken tyckte de gjorde riktigt snygg. Revolvern igen. Så tittade man. Snurrade. Och... Hur var det då? Stoppa in kulor. Sådär. Och in med den. Nu ska vi bara... Oj, då låg lite mer kulor. G som Gustav för norpa kulor. Se om vi hittar någon att skjuta på. Eller om vi bara går in i det rummet där som skjuter ut allting. I värsta fall. Ja, då pangar vi ut lite kulor istället. Det är alltid kul. Och som ni ser här så är det ju revolver och patronerna finns ju kvar. Och då får man trycka och försöka liksom putta ut dem. Där ser ni ju modellen av att det är ju snyggt gjort på det sättet. Att det är ju inte bara att trycka på en knapp och så löser det. Så att ut med dem och så får man liksom... Kan de fastna lite så man... Jerk it, jerk it, jerk it. Receiver finns på Wolfire Games. Finns snart på Steam om man vill så. Just nu på Wolfire Games om man vill lalla runt lite i en mera tech-demo kan man väl säga. Lite mer roligt så här. Fun. Så ligger den på $2.99, så det är inga pengar.
När det kommer på Steam så vet jag inte alls vad det kommer att kosta, men på Wolfire så finns den att köpa för 2,99 som sagt, just nu en vecka framåt. Sen har den, ligger den på 4 någonting tror jag. Och det tycker jag är alldeles utmärkt. Som ni såg nu så har jag skjutit ut lite kulor och patronerna är kvar. Nej, där tog de slut helt. Så, och så ska vi jerk it. Ja, rätt kul. Testa på. Jag länkar i beskrivningen om ni är intresserade att spela spelet, köpa spelet och testa på. Som sagt, ett billigt bara leknöje. Det är väl kanske inget spel att spela kanske, utan ja, se vad som händer spel. Och börjar man göra sån här mekanik i spel, då blir det ju väldigt kul. Varför har man inte gjort mer sånt här? Man ska liksom arbeta med vapnet, utan man trycker typ på R och så gör han allting åt den. Utan här måste man ploppa i kulorna, slänga ihop den med en annan knapp. Man har pangat så här, då klickar, då måste man springa i skydd kanske. Och så ut med den och sen så med en annan knapp hålla på och mejsla ut den. Visst, det är väl omständigt och lite annorlunda tänk, men jag tror det skulle faktiskt vara riktigt kul. Och så plockar man ut den och så jerk it, sådär. Där låg en ficklampa och lite mer kulor. Och så laddar vi in de där kulorna och slänger in den och så går vi med ficklampan på bra sätt. Där ligger någonting. Är det en till ficklampa? Kan man ha dubbla ficklampor då kunde man äta. Som sagt, då går in på deras hemsida, supportar med att köpa. Vem vet, vi kanske börjar få sånt här i spel framöver. Inga huds, inga direktioner till vart ska jag gå eller så, utan mer eller mindre ja, simpelt. Nej då. Vi ska stå där ut! Nej, den ramlade. Hur som helst då. Ni får det bra. Får se vad för vapen jag får här. Här är Glocken. Den vill jag ju faktiskt visa. Den där, ni får bli nummer 1. Här då kan man se mycket tydligare då själva... ja. Om det är patronur eller inte liksom. Tar jag den, stoppar in... Tar jag den här så ser jag liksom att det ligger en kula redo där. Fast det är ingen kula i loppet. Och jävlar vad det ramlar ut. Bullitsar. Ja, kanske det är en kula i loppet. Jag tycker mest det ser ut som att den är på väg. Men ja, det kanske är någon annan vinkel jag fick som man såg det bättre på. Och den här kan man ju då ställa in... om man ska peppra mycket kulor. Ja, som sagt då. Från mig Skägget, One Year of Gaming. Ha det bra och hoppas ni får det trevligt där ute. Subscriba, skriva av er, gör allt sånt kul. Jag har haft rätt roligt på det här demot till mina $2,99 vad det kostar. Och det passade rätt bra. Det är en lite trevligt kvällsnöje. Ha det bra nu från mig Skägget, One Year Gaming. Adjö!